Sedan är då frågan när är funktionen f av x mindre än funktionen g av x? Ja, Då ska ju den röda linjen ligga ovanför den blå linjen. Och Det gör den ju i det här området när x är mindre än 0. Så x är mindre än 0. Och Eftersom att det står lika med här så får de ju vara lika stora. och Det är de ju vid 0. Alltså x är mindre eller lika med noll. Vi får ett till område. Den röda kurvan är också ovanför den blå linjen i det här området. När x är större eller lika med 3. Så x är större eller lika med 3. Här har vi området som eftersöks.